Hej allihopa, jag sitter här med två medlemmar av den svenska björnstammen. Det är natt och mörkt och jävligt i Hässleholm. Och alla är nog en aning trötta. Hur mår ni, kille? Vi är rätt pigga och sovit hela vägen i bilen. För vi var uppe och jobbade till klockan 5-6 i morse. Jag är ganska trött. Det ska bli väldigt skönt att sova, känner jag. Men jag är glad över att spelningen gick bra. Men hur var det nu då? Liksom, det här var väl den största konserten för er hittills? Ja, vi var ju lite tveksamma. Det är den största för mig i alla fall. Jag var inte med förra sommaren när vi spelade lite bantat sätt. Men för Kims del så är det nog den näst största kanske. Ja, jag tror det i alla fall. Vad är tanken med ett namn, den svenska björnstammen? Den här frågan har ni säkert fått 1000 gånger. Inte vad tanken är. Men nej, men ja, alla band behöver ett namn. Ja, det var nog mer så det började. Vi behövde bara ett namn och sen så var det någon som kom på det. Och sen så var det ingen som trodde att det skulle bli någonting av det riktigt. Så då brydde man sig inte så mycket. Och sen nu tycker jag att det är ganska roligt fortfarande. Det är igen, det är gått som en loop. Ett tag tyckte jag att det var lite jobbigt och nu tycker jag att det är skönt. Ja, schysst. Det var ju bra spontanitet då. Men anser ni er själva göra kommersiell musik? Från och till. Det verkar som att det är många som tycker om det. Men det är... Ja, alltså, det är väl det som är kommersiell musik egentligen. Men för min del så försöker jag ju hela tiden göra det jag själv vill. Och det tror jag att vi alla så här, som så här, grundinställning att bara försöka bibehålla det. Man får ju väldigt mycket förväntningar av att det är många som lyssnar på det, så att ibland så är det ju, kan det vara svårt att så här, att inte tänka på att det är någon som ska lyssna på det här och att inte så här, mer eller mindre undermedvetet anpassa det. Men jag försöker verkligen och vi försöker verkligen att göra det som vi själva har lust till och få det låta som vi vill. Men det går faktiskt in på min nästa fråga. Vad har ert senaste album haft för intryck på er själva? Nu suckar vi bara liksom, såhär, tänker utan paus. Vi gjorde ju det albumet väldigt snabbt. 2 månader kanske. Alla, och sen lite på våren. Lite på höst, eller rätt mycket på hösten och lite på våren. Mm. Vi gjorde klart det ganska fort. Men alltså jag kände, jag, när vi var klara med det så var jag... Jag är helt nöjd med det, framförallt. Och var det precis när vi hade gjort det också egentligen. Och det var så här, men kände mig ganska så här slut och tömd av det. För att det var som att man hade så här, man hade samlat ihop. Vi hade liksom samlat ihop så många så här låtdelar och idéer och allt möjligt. Så här, små textsnuttar som man sen så här väljer ut det allra bästa av. Och så blir det en skiva så här. Så det känns som att man har så här... Det är lite som att man har... tagit allting och stoppat in i det där och försökt att komprimera allt man har gjort under så här 4 år egentligen. Så här, även om vi gjorde klart den väldigt fort så var det så här. Så efteråt så kände jag mig lite så här, oj, vad ska man göra nu? Så här, nu har man inget kvar riktigt. Det kändes, så här. Det kändes lite som förrådet var tömt. Ja, ja men precis. Ja. Men det var ju någonting skönt också. Så här, samtidigt som det kan vara svårt att sätta igång igen. Men ni verkar ju väldigt spontana, om jag ska säga så. Men då känner jag lite, får ni inspiration av någonting speciellt? Eller är det bara av varandra och så här sjuka, galna, konstiga stunder i livet liksom? Jag blir inspirerad av att ta det lugnt. Vilket vi inte har gjort på rätt länge. Man blir oftast inspirerad av att inte göra musik. Mm. Alltså, ser man till att göra någonting men som inte är musik så blir man ju oftast sugen på att... Så här, men när man är med om saker eller när man ser saker eller... Det är ju väldigt oinspirerande att göra musik. Mm. Så om man gör det hela tiden så tar det slut. Så det är ju de stunderna man har då man inte gör musik som sen blir musik. Vi har fått en liten förslagsfråga här från en liten hemlig person här. Ja. Vad menar ni med låtraden lika barn de lekar bäst? Jag leker leken med mig själv. Hur tolkar ni den om ni själv inte har kommit på det? Jag tror att vi alla,
För det första så tror jag att alla har olika tolkningar av det. Och vi pratar ju aldrig, nästan aldrig ska jag säga, inom bandet om vad texterna egentligen handlar om. Just den låttexten är det, tror att det är Åke som har skrivit den från början. Det kan ju vara jävligt gött att bara sitta och ha det skoj själv. Jo, men precis. Och det är lite som att... Ja, den där är klurig. Den är klurig att svara på. Alltså. Är konsten större än konstnären? Är den väldigt... Det här var en ständig diskussion. Eller, vad är konst? Konst har vi diskuterat ganska många gånger inom vår band. Nu på senare har det i och för sig avtagit lite, tror jag. Men just de där begreppsdiskussionerna. Jag tycker ju själv att konstnären är ganska obetydlig egentligen. Och det är ju, alltså, om man ser på ett verk så är det ju det... Det är väl lite upp till betraktaren att avgöra. Jo, men precis. För min del så är den bästa konsten och den bästa musiken för mig är det som är ärligt. Så att det är ju en person som måste vara ärlig på något sätt för att så här, uttrycka det. Men jag tror att precis vem som helst kan göra den bästa konsten. Om den bara är ärlig och uttrycker någonting som är på riktigt liksom, som känns på riktigt, säger någonting som den verkligen menar eller målar någonting som den verkligen känner något för. Men om vi då tar er musik, ni är ju ändå liksom ett ganska stort band, och jag menar, är alla då så ärliga i det ni gör fullt ut? Det vet jag inte. Det är ju väldigt svårt, för jag försöker hela tiden vara det. Det är så jäkla tråkigt att typ visa upp någonting som inte känns ärligt. Det känns bara fel. Då känns det som att man lika gärna kan göra något helt annat. Vi är nog lite för dåliga för era oärliga saker. Vi behöver nog oärliga för att få energi att göra det. Okej, det låter klokt. Men ja, nog med seriösa frågor. Favoritmat? Fläsk och löksås. Fläsk och löksås? Ja, långa diskussioner om det här. Jag åker. Jag äter lasagne ganska ofta. Det får inte vara någon köp lasagne med bara köttfärs i, utan en riktig hemmagjord lasagne. Då är frågan, kan du göra det själv? Ja, jag gör den själv ganska ofta. Duktigt, ja, men tack så hemskt mycket. Jag hoppas att ni har en trevlig resa hem. Tack för mig. Tack så mycket.